Välkommen till Chalmers och Sjöfart och marinteknik. Vi ska nu titta på hur kommer ni in på en kurshemsida. Från chalmers.se hemsidan så går ni till studentportalen. Längst ner på sidan finns en länk. I studentportalen så finns det mesta som rör student. Här kan man hitta schema, tentamenstider och kursplattformen som heter Pingpong. Genom att klicka på länken längst ner så kommer vi in på Pingpong och där får ni logga in med ert SID, er inloggning till Chalmers. Väl inne på kursplattformen så är varje kurs upplagt som en aktivitet. Under aktiviteter och visa alla mina aktiviteter som ni får göra första gången så kommer ni att få upp en lista på de aktiviteter där ni är tillagda som medlemmar. Och då är det bara att välja den kursen ni är intresserade av. Vi här väljer vi terrestrikursen till nu hösten 2012. Och så här ser en aktivitet ut. Den innehåller lite olika saker. Det kommer vi vidare in på sen. Kontrollera personuppgifter att det är ni och vilken e-postadress som gäller. Är Chalmers adress eller någon annan. Under inställningar så kan ni personifiera ert pingpong, välja språk, om ni ska visas online och så vidare. Det hittar ni själv. I kursplattformen så finns en chattfunktion, en möjlighet att sända meddelande. Det kallas för PIM. Och där kan man lägga till vänner och man kan skicka och sådär. Används inte särskilt mycket. Och i kontaktlistan kan ni lägga till vänner precis som på någon normal chatt eller MSN eller liknande. Pingpong finns även som en app till iPhone, förmodligen Android också. Sök upp den och ligger online till och från skolan. Jättebra sätt att bedriva studier.